Personer med kopplingar till organiserad brottslighet lyckas påverka beslut ute i kommuner i allt högre utsträckning. Det är närmare 20 kommuner det handlar om runt om i landet och det här visar Ekots kartläggning. Med mig idag har jag Rebecca. vad innebär det här? Det här innebär en fruktansvärt utveckling. Vi ser hur gängkriminella fortsätter infiltrera flera delar av vårt samhälle som sträcker sig, även allt från vägspärrar till att nu hota våra tjänstemän på kommunen. Jag tycker att det är fruktansvärt och det är ett hot mot vår demokrati. Och var i landet befinner sig de här uh, kriminella gängen som hotar de här? Tyvärr sträcker det sig ganska överallt. Allt från Göteborg till Borås till Eskilstuna, Södertälje. Vi ser detta på flera delar uh, i landet och, och någonstans så måste vi sätta ner foten. Alltså Morgan Johansson har sagt att han ska knäcka de, de gängkriminella ända sedan flera år tillbaka och istället ser vi en utveckling som jag räds för. Det blir ju bara värre. Den här kartläggningen visar också att våldsbejakande extremismer lyckas Påverka beslut i kommuner. Vad har du att säga om det? Precis. Det står ju att det finns våldsbejakande extremism som på, äh, hör hemma hos Islamiska staten. Alltså Ska vi verkligen låta personer som har värderingar som är kopplade till Islamiska staten få göra beslut och hota sig till beslut i våra kommuner där våra invånare har den sista talan? Jag tycker att det är fruktansvärt och det är, det är skrämmande. Det återstår alltså att se om Morgan Johansson lyckas knäcka den organiserade brottsligheten. Tack Rebecca och tack för att ni tittade på Riks och trevlig helg!